Lite för att komma rätt. Ishizaki kan släppa den mot Brustad. Brustad på väg igenom och åker på en tackling. Men ingen frispark till AIK. Ligger rätt med den huvuddomaren Andreas Ekberg. Ja, men att det är, tror jag menar att det är en skuldertackling sida mot sida där. Kommer in lite framför där Moberg, så visar de såklart det här uppe på storbildsskärmen också, vilket jag tycker är fullständigt idiotiskt. Alla som är ansvariga för det, sluta visa sådana tveksamma situationer. Vem tror du var som slarvade med bollen i Örebro, Jeppe? Berätta. Valgarsson. Ja. Igen. Mm. Tveksam situation här. Han ställs inför ett tufft läge, Ekberg. Och väljer att fria. Det här är ju sånt man kan komma undan med, eftersom det är en tackling som kan tyckas vara sida mot sida, skulder mot skulder, även om det var höfttackling här. Att han är alltså sidleds Moberg här med Brustad, men ja, tveksamt. Men han är ju väldigt, väldigt långt från boll. Han söker ju bara kroppen tackling efter att han har hamnat lite på efterkälken här, Anders. Precis, det är det jag menar. Här är det en idiotrensning rakt in i plan från Valgarsson som har kommit snett in i matchen. Bra spelat här. Och sen den här där tacklingen. Ja, menar att han är precis vid bollen så att säga. Ja, jag tycker faktiskt att det är helt okej att fria. Straff känns tufft i det läget. Okej.